Chavige. Nugget. Let's go off of Steel Scissors. Get an AR. Try this guy. Wait, no. Och bara så ni vet, ni får inte glömma att följa Vigge ute. Kungen. Ska vara in på ute. Så jag kom in på min kanal. Så kanske chatten där. Jag ser chatten här från den. Du är kung. Han är kung. Ska se här. Så ser jag image. Då är jag som skrev kung där, ja. Så jag ska göra så det inte bra. Jag ska bara höra så ljudet är bra. Okej, det var ganska bra. Okej, man hör mig i alla fall. Okej, det var ganska dåligt, men okej. Sorry för det. Det blir konstigt, men jag ser chatten här också. Skriver jag om den. Den där är backen. Nej, nu blir det fel igen. Så. Nu ska vi... Nu kollar vi då på... Här inne. Men jag ska bara se om ljudet är bättre nu när jag är lite mer högljudd. Vänta, jag kommer strax tillbaka.
Jag ska bara trycka där. Två tittare. Vem är det som tittar? Andra? Ett, oh my god. Men vem är det live annars? Glöm inte att prenumerera just nu. Har vi 10 subs. Kolla, jag gör så här. Ja. Så kan jag. På min andra kanal som jag har, Jonte Söderberg, så har jag ju subscribers. Kan jag kolla? 27. Men i Svenne Epi Epik Game 10. Jag kommer kanske börja live på datorn. Kan vara med Vigge om han vill. Vi kan vara live nu, Vigge, du och jag. För jag har fått igång, fick min dator. Det är två som tittar nu. Ja, det vill han. Jag ska bara fixa en sak. Vänta, jag går snart tillbaka. Ja, jag ska. Ja, vi kan vara live sen. Klart. Jag ska bara se. Vänta, vad skulle jag se? Fast... Klart, vi kan vara live sen, Vigge. Klar. Klart. Ni måste inte, jag kommer fixa, vi kan fixa lite streaming-loggan här. OBS. Jag spelar in live med OBS. Det lättaste då. Men då måste jag trycka det här. Jag måste
ska bara fixa här. Jag tror jag kommer vara live sen på min data. För att det kommer gaming-videos här också, såklart. Ska vi bara se. Här är till mikrofonen. Och där är till hörlurarna. Ja, nu ska det funka. Ska det funka. OBS vill inte funka. Är det någonting som händer? Så. Nej, oh shit. Jag har nog råkat trycka lite för många. Åh, oh, vad det laggar. Så. Varför är det för många flikar uppe? Som bara den. Så. Jag ska sluta livestreama nu här. Så vi ses på datorn.